God morgon på er alla glada och välkomna till The Sims Queenies lilla YouTube-kanal och en video där vi fortsätter med att flytta in personer i Andersbergslägenheterna. Jag pratar jättetyst idag för vi fick gäster sent igår som gör att de ligger och sover nu, så därför blir det väldigt tyst och ganska mycket musik i det här korta klippet. Vi kommer att möta Benjamin, honom ser vi här, Benjamin Green och hans fru Maria. Jag tar bara med er på när jag ger dem kläder helt enkelt. Byter lite frisyrer och ger kläder till dem. Och sen så hoppar vi in i Andersbergs lägenhetshuset och väljer ut en lägenhet till dem som vi sen i nästa avsnitt ska inreda. För nu när vi har besök så blir det inte så mycket speltid. Och jag kommer bara ha tid en liten kort stund på morgonen. Inte mycket på eftermiddagarna och kvällarna. Men sånt är livet ibland. Och gäster, det är kul. Så ha nu en riktigt fantastisk fredag. Och så hoppas jag att vi ses i ett avsnitt när vi inreder Benjamin och Marias lägenhet. Så ha det nu riktigt gott medan jag fortsätter att välja kläder till Benjamin och Maria. Tjingeling! Thank you.
Här ser ni vilken lägenhet de ska få. Den som är till höger på entréplan. Kök och vardagsrum, ett sovrum, ett badrum och ett till sovrum som vi nu i början inreder till kontor och arbetsplats. Eller kanske ett gästrum, vem vet? Ja, det får vi se i nästa avsnitt. Ha det gott, over and out!